Även om Ale-Skövde nuvarande kyrka uppfördes uppförd i mitten av 1700-talet finns en rest av en tidigare kyrka från 1100 eller 1200-talet bevarad som en del av den nuvarande. Sannolikt är det den södra långhusväggen som är medeltida. Till den tidigare medeltida kyrkan hörde en klockstapel, men vi vet inte längre var den stod. Det nuvarande tornet byggdes på 1770-talet och ersatte ett tidigare torn av trä från mitten av samma århundrade. I tornet hänger två klockor, en större från 1500-talet och en mindre från 1774. Vid en renovering som genomfördes 1932 under ledning av Stockholmsarkitekten Knut Nordensköld uppfördes en ny sakristia i trä i söder, samtidigt som ett vapenhus vid södra sidan revs. Denna sakristia ersattes i sin tur 1960 med den nuvarande i norr efter ritningar av arkitekt Axel Forsén. I kyrkogårdsmuren finns tre stigluckor med smidesgrindar. Vi vet inte säkert hur gamla dessa är, men troligen murades det 1754 samtidigt som kyrkan ombyggdes. De nuvarande låga jangrindarna har satt betydligt högre grindar av trä. Den östra stigluckan upphördes vid den så kallade Prästvägen som inte längre finns kvar, men som var en genväg för prästerna från prästgården. På utsidan av tornet finns en gravhäll som ursprungligen var placerad i korgolvet. Texten på stenen är sliten och det är inte längre möjligt att tyda den, men gamla källor avslöjar att hällen var över borgmästaren i Lödöse under tidigt 1600-tal, Olof Eriksson och hennes hustru Kristin. En annan annorlunda sten som finns nära huvudentrén in vid kyrkogårdsmuren är starkt bågformig på bredden. Den har ett inhugget årtal, 1571, men det är osannolikt att den har varit en vanlig gravvård. Möjligen är det en sten som kanske påträffats på kyrkogården just det nämnda året. Vad stenen brukats till, det vet vi inte säkert. 1950 renoverades kyrkan efter förslag av arkitekt Sigfrid Eriksson. Korgolvet höjdes då och ny bänkinredning tillverkades efter äldre förebilder. Kyrkans tunnvalv av trä är målat av Rickard Törner från Göteborg. Han var målargesäll och kyrkomålare och takmålningarna här i Aleskövde kyrka betecknas som hans mest kända verk. Målningarna som utfördes under åren 1759 61 har åtta bibliska motiv i rokokoinramning. Det är båda målningarna ovanför koret symboliserar brödet och vinet. I de övriga bildfälten avbildas överhuvudtaget ovanligt många kvinnor. Bland motiven kan vi se det förlorade fåret och den borttappade pendingen, den förlorade sonens återkomst och synderskan i Simons hus. Det är sannolikt även Richard Törner som målat läktarbröstningen som består av tretton fält som avbildar Jesus och hans tolv apostlar. Predikstolen från 1720 utfördes sannolikt av bildhuggaren Mäster Johan Mentz Scheffer som också skapat delar av interiören i kyrkorna i Upphärad, Rommele och Sjöntorp. Predikstolen har figurer föreställande Kristus och de fyra evangelisterna. Altaruppsatsen med Kristus på korset är ett verk från 1758 av Jean Samuelsson från Göteborg. Mellan kolonetterna står Moses och Aron. I fonden finns en målning som sträcker sig upp över innertaket. Denna målning återfanns i samband med restaureringen 1932 då man tog ner en vägg mellan dåvarande sakristian och kyrkorummet. I en inventarieförteckning från 1830 beskrivs motivet en aning vanvördigt som ett draperi eller ett tält Kanske ska det istället föreställa förlåten till templet i Jerusalem som enligt bibeln ska rämna i två delar vid Jesu död på korset. Vi ser att tyget mycket riktigt delas i två stycken av ett par änglar med segens palmkvistar i händerna. Dopunten i sandsten är från 1200-talet. Motivet med sju portar är unikt i västra Sverige. Från takvalvet svävar en ängel med en dombasun som i sin vänstra hand håller ett blad med texten ”Stån upp, I döda och kommen för domen”. Kyrkans första orgel var byggd 1879 av orgelbyggare Salomon Molander och orgelfasaden från denna är bevarad. Det nuvarande orgelverket byggdes 1995 av Tostarets orgelfabrik och i denna ingår några stämmor från den gamla Molanderorgeln. I sakristian finns porträtt av Ale pastorats kyrkoherdar. Det var ett pastorat som bildades 1864 genom sammanslagning av Ale och Hålanda församlingar då dessa bröt sig ur Skepplanda pastorat. Knappt hundra år senare återförenades de båda församlingarna med sitt gamla pastorat.